Hibbe. De oheliga andarna. Eller heliga heller för den delen. Har ingen betydelse. I alla fall inte efter det som jag kommer att säga nu. Men jag har inget att säga. Det är det som är problemet. Jag vet inte vad jag ska säga. Men... fan. Jag finns här i Stockholm. Och jag fokuserar på att i alla fall du ska kunna hämta din jävla snusdosa. Och ja, efter att ha sett det så tror jag fan jag kommer klara av det. Fan, sätter vi ditt jävla altare och fokuserar på att han ska försvinna, så eller försvinna, i alla fall lämna det i fred ett litet tag, så förbereder du dig mentalt på att de inte ska göra någon intrång, så blir det nog bra. Alltså, du är nog starkare än vad du tror i alla fall. Ja. Hail Satan.